Vatten, salt och torkad chili har jag i en kastrull och sen mortlar jag vitlök, ingefära och korianderrötter och häller i det med. Efter det lägger jag i kycklingbröst som får sjuda långsamt i typ 10 minuter. Under tiden hackar jag gurka, salladslök och koriander. Sen blandar jag ihop dressingen och då rostar jag sichuanpeppar och sesamfrön. Och mortlar till ett pulver. Och sen tillsätter jag soja, risvinäger, mörk soja, sesamolja, socker och chiliolja. Sen lyfter jag upp kycklingen och låter den svalna några minuter med lite plast på. Innan jag bankar sönder den helt och hållet och drar isär köttet i strimlor. Sen blandar jag ihop kycklingen med gurka, salladslök, koriander och den goda dressingen. Och sen i med kalla, typ ljumna nudlar. Och det här är en snabb och enkel middag där man kan minska eller utesluta chilioljan för eventuella barn. Det funkar också superbra att ha i matlåda och i dem hade jag också lite broccoli.